Det är fortsatt förhör med Kristoffer Johansson. Det är åklagarna som håller förhöret. Varsågod. Ja, tack. Ja, Kristoffer, jag tänkte att du skulle berätta lite om det här området där fynden gjordes, Gammelängsberget, Mjörsjöberget. Är det en riktig uppgift att du känner till det området väl? Jag är i princip uppfödd där. Det är du, ja. Har du vistats mycket där, alltså under din uppväxt? Ja, vad har du gjort där? Ja, jag lärde mig skjuta på skjutbanan som ligger ovanför där. Ja. Och så det är ju fort och sånt, så att det är ju grottor och kurragömma och sånt där. Och så har jag spelat airsoft där sedan jag var 12 i det området. Ja. Även innan airsoft har du... Ja. Ja. Du, finns det någon väg direkt från ditt föräldrahem upp till berget, eller är det bara... Alltså, det finns en väg, fast du kan inte köra den så länge du inte, såvida du inte har en jeep, för att de här vägen är så dåligt skick så att du måste ha en fyrhjulsdriven hög bil för att ta dig dit. Aha. Från alltså föräldrarnas hus. Okej. Är det den vägen du oftast har tagit när du har varit där uppe och spelat? Nej. Då? Det är det inte? Nej. Du, har du varit där någon gång med ploj? Ja, det är. Ja, kan du berätta? Ja, så nu var tillsammans så körde vi upp på hässan på Mjörsjöfortet. Okej, och vad var anledningen till att ni... Och man kan ju säga Boden, hela Boden därifrån så. Mm. Fin utsikt, eller? Ja. Mm. Så var det ni gjorde där uppe, tittade på utsikten? Ja, som jag förstår. Ja, som jag minns. Ja, när var det? Ja, när vi var tillsammans. Så det är ju några år sedan. Aha, det var då när ni... Ja. Första, ja, nej, det var relationen då som ni hade, ja. Mm. Okej. Hur tog ni er då dit? Hade du körkort då? Ja, det kanske, ja, du hade, ja. Jag hade ju Marsan. Ja. Var det den ni tog er dit med, eller ja, promenerade ni? Ja. Mm. Okej. Jag tänkte höra lite grann om återigen din bil och bagagelucka. Den här kriminalsökhunden som markerade på mänsklig förruttnelselukt i bilen. Har du någon kommentar, eller vad säger du om det? Ja, alltså, kan man plantera den lukten? Till exempel, jag vet, nu är enbart spekulativ, men kan man till exempel ta en trasa kanske och grina mot offret, och så griner man den mot på golvet till exempel. Att det också ska då vara, ja, det måste, säga, kontaminerat eller ja, så det måste, planterat, det måste, den lukten. Ja. För det ligger ju kanske lite närmare till hands att tänka sig att det har legat en död person i bagageluckan. Nej, inte enligt mig. Om ni har kollat på det där blodet, en så här liten späck ungefär på bagagerumsmattan. Men borde inte då matcha då med listan? För listan, det var ju liksom mer än halva listan som var blodig. Det var ju till och med upp på... Borde inte om det två matcha om det nu har legat någon där? Mm, men nu frågar vi ju dig, alltså, ja, vad du har för och det, förklaring. Det, ja, det jag för, som förklaring. Det måste ju vara ditt planterat. Mm. Och det här med den här liklukten då, om vi slarvigt kallar den för det.
Det ska ha varit att man gned någonting på den avlidna kroppen efter det att den hade börjat avge sådana här förruttnelsemolekyler, alltså och sen gnider man in, alltså det är bara bagagerumsmattan, det är bara, med det. Det är bara mina teorier, det är spekulation. Mm. För som vi alla kunde se så var det ju som på högra sidan, inte på den sida där blodfyndet gjordes. Jag vet inte. Nej. Mm. Jag tänkte också ställa någon fråga igen angående det här med eran sexuella aktivitet i sovrummet den här sista kvällen. Hur, när ni då var i sovrummet, vilken säng var ni i, så att säga? Ja, det finns ju bara en säng. Finns bara en säng? Ja. Jag har haft två, men de åkte ut länge sedan. Min hund binkade på den ena. Du hade två? Ja. Men en åkte ut? Ja. I vilket sammanhang var det? Det var en stor urstädning tidigt i år. En stor urstädning? Ja. Vem, var det du som hade en stor urstädning själv, eller? Alltså, det var ju mamma och pappa och storebrorsan som hjälpte mig att städa. Aha. Så. Var det efter hunden hade dött det? Jag minns inte. Det kan ha varit innan. Aha. Så från början så hade du två sängar? Ja. Och så då tog ni bort... Hade hunden bara pinkat på den ena sängen då, men den andra var... Jag vet inte. Jag minns inte. Jag tror det var så. Ja. Okej. Okay. Jag läste någonstans om att du fick en säng av din farfar eller liknande. Farmor. Ja, mormor. Mormor, ja. Den andra sängen hade jag haft sen jag gick typ 9 eller så. Aha. Så länge det fanns två sängar där, var det som en dubbelsäng då du hade satt ihop dem, eller stod de som två enkel? Nej, det var en dubbelsäng. Det var en dubbelsäng. Mm. Okej. Okay. Men vid det här tillfället när Ploy var hälsa på sista gången, ja, då fanns ju bara en säng. Mm. Jag tänkte också fråga dig lite grann om det här. Du har ju sökt 3 gånger till militär grundutbildning. Är det riktigt? Ja. Ja. Din försvarare sa ju att du är bara, så att säga, du gick igenom testerna bara vid ett enda tillfälle. Ja. Hur kommer det sig att du inte gick igenom några tester de 2 första gångerna du sökte? Ja, men alltså så här, jag ville göra ett liksom test. Jag ljög mig genom hela formuläret, insökningsformuläret. Se om de skulle hitta det. Och det gjorde jag nu den senaste gången. De andra gångerna som var ärliga enbart för att se, liksom, göra testerna, se om man platsar. Och så skiter man i. Den andra gången jag faktiskt har velat göra lumpen, det var när lumpen faktiskt fortfarande var lumpen, liksom 11 månader. Så. Men alltså, hur ska vi förstå det, att du egentligen inte var intresserad? Ja, alltså jag är ju jag har inte den kroppen för att kunna arbeta som militär. Mm. För att det finns ju uppgifter i förundersökningen om att du har varit väldigt intresserad och väldigt motiverad och väldigt driven för att försöka ta dig in på den här militära grundutbildningen. Ja, det var ju när jag var tonåring. Alltså det var ju när jag var ung, det var ju när jag var barn. Och är det riktigt att du har försökt få din diagnos, så att säga, bortskriven för att du ska kunna ta dig in på den här militära utbildningen? Ja, jag tror det. Du tror det? Ja, jag tror. Är det riktigt? Alltså, det var bara en sån här... Jag ville säga om jag hade en diagnos, men... Okej. Okay. Så att sista gången, då ljög du igenom ansökningsformuläret och då fick du komma? Ja, konstigt nog. Okej. Okay. De borde ju... Egentligen så ska de ju hitta allt sånt där, så läsa bort dem som inte platsar ändå. Så det var liksom bara, coolt. Och så fick du komma. Och hur gick det då?
Ja, det skedde så eftersom att när jag kom till psykologen så frågade hon, ja men har du ett CV? Nej, det har jag inte. Det visste jag ingenting om. Jag skulle ju bara göra Primetime.se. testerna. Och så frågade hon vart jag jobbar och så sa jag vart jag jobbar och så frågade hon varför jag jobbade där. Ja, men för att jag har ett funktionshinder, ja det är det. Och så sa hon, jaha, nej, då får du inte göra. Så du hann inte gå igenom några tester liksom i Nej, egentlig mening? alltså intelligenstestet. Intelligenstestet. Och hur gick det då? Ja. Jag tror jag fick en femma eller något. En femma. Det finns en uppgift i förundersökningen att du hade en sjua där. Ja, men det är lätt att kolla bara upp det med försvaret. Ja, det är din egen uppgift att du fick en sjua. Det har du sagt till utredarna. Jag vet inte, jag minns inte samtalet. Men det är ju lätt att kolla upp. Så det hann du gå igenom och sen fick du då ett avslagsbeslut. Ja. Ja. Och det kom ganska nära i tiden till det vi sitter här för idag. Ja. 25 april kan det stämma. Ja, något sånt. Ja. Hur reagerade du på det? Nej, men alltså jag var ju liksom inte där på ett seriöst ärende så. Vad säger du? Du var inte seriös? Jag var ju inte där för ett seriöst ärende. Jag ville liksom åka dit, se om man klarar fystesten och sånt där. Se om du klarar fystesterna. Ja, men se om man klarar testerna för att be. Ja. Plus att en kompis har tjatat på mig ganska mycket. Det låter lite som att du inte bryr dig så mycket i det här, eller? Med Nej, inte direkt. militär. Nej, inte direkt. Och jag har ju suttit och läst utredningar och folk säger att jag är jättemilitärintresserad, men det är ju inte helt sant. Jag är väldigt airsoft-intresserad och hänger mycket med där från militär, men jag är inte så här jätteivrig att jobba. Nej. Om jag skulle, och jag hade ju liksom inte sökt, jag hade ju sökt att göra liksom GMU på F21. Så. Det är ju för sig inget fel att vara militärt intresserad eller Nej, men intresserad av någon alltså. militär utbildning. Det är ju... Nej, men alltså, det är det som alla tar fel. Jag är inte militärintresserad, jag är airsoft-intresserad. För det finns ju några uppgifter och sådana här uttryck som om man är en MÖP, då är man en militär Ja, överintresserad person. men det är Och är man så. en MIP, då är man militärt intresserad person och att det är någon slags skillnad däremellan Jag då. vet inte. Det där är Williams uppgift, jag känner igen det. Ja, William är väldigt speciell. Vad sa du? William är ju väldigt speciell. Så att du har inte varit en MÖP då, eller vad? Ja, när jag var i tonåren och sånt. Det finns ju också uppgifter, och det kanske faktiskt var just William som sa det, att du blev väldigt besviken när du inte kom med nu på den här Nej, nej, militära nej. utbildningen som du har sökt. Nej, det var inte. Jag inte. Alltså första gången jag blev nekad att jag mönstra för lumpen när jag var 18 år, då blev jag rätt besviken, men nu var det som inte. Jag har ju till och med skippat att åka några gånger. Så. Skippat att åka. Alltså, det var en gång som jag skulle ha åkt, men då sket jag i det. Och så till för testningen. Ja. Var det så att du visste att liksom din funktionsnedsättning eller så skulle sätta käppar i hjulet för dig? Har du någon gång tänkt att ditt funktionshinder kan vara å andra sidan till fördel för dig? Ja, att om det är enda fördelen som jag har faktiskt från funktionshindret, det är att när jag går till tandläkaren så måste de stoppa in nya tänder i munnen på mig, så behöver jag bara betala 250 spänn. Så.
Ja, ah, du behöver liksom inte betala vanlig taxa. Nej, för att det är en del av... jag har ett högkostnadsskydd. Aha. Mm. Och det har med att göra med att jag har ju inga rutiner. Jag klarar inte av att borsta tänderna. Folk måste komma och påminna mig för att borsta tänderna. Mm. Okej. Okay. Ingenting annat som du kan komma på som kan vara till fördel eller vara bra för dig rent av när du har... Nej, inte. Det är inte. Jag tänker, du har ju pratat om att tidigare här att du har liksom lyckats stänga av på ett ganska effektivt sätt hela det här. Ja, jag vet inte. När du har suttit på Öjebyn. Ja, jag vet inte. Det är ingenting som jag... Det har jag fått lära mig här. Att stänga av så mycket som jag har gjort. Det har du fått lära dig? Alltså, i Öjebyn. Ja. Jo, men jag tänker under tiden du har suttit i Öjebyn så har du ju, i alla fall som du själv uttryckte det och som jag förstod det, på ganska effektivt kunnat stänga av, förutom dag 50 eller vad du sa, då du fick någon slags igenom. Ja, det blev värre och värre och värre till dag 50 och då kulminerade det typ. Ja. Och sen så har det blivit lite bättre, lite bättre, lite bättre. Okej. Okay. För det du sa, det var att du har stängt av helt enkelt. Ja. Förträngt eller bortträngt? Nej, inte förträngt. Jag har stängt av. Stor skillnad där. Mm. Men detta, din förmåga att stänga av, tror du det har med ditt funktionshinder att göra? Jag vet faktiskt inte. Det vet du inte. Mm. Det får du fråga en psykolog i så fall. Mm. Jag tänkte för att du hade någon egen... tanke där eller liknande. Det enda som jag faktiskt har fått höra att jag har det, att jag har en grej att jag kan som sitta i en bubbla och utan att höra och bry mig vad andra personer säger, att jag liksom typ när jag sitter och ritar som media suttit och pratar om nu, så då liksom då sitter jag och ritar och jag hör inte vad någon annan säger runt omkring mig. Mm. Och det är någonting jag har fått från skolan. Jag tror Robert Nordberg beskrev det som att sitta i en liten bubbla. Mm, mm. Och det kände du igen dig i, så att det... Ja, men alltså det är en grej som jag gör ganska ofta. Jag bara sitter i en bubbla och lite. Okej. Mm. Jag tänkte också höra dig lite grann om tillfället... I det här allra första förhöret med dig när du började berätta om att du hade varit uppe i området med Örsjöberget, Gammelängsberget och in i Gula huset. Och då är jag på sidan 576. Då säger du så här, och jag börjar läsa högst upp på sidan. Jag åkte upp dit själv för att kolla, du vet, när vi höll på att söka. Mm. Så åkte jag och lämnade av mina kompisar för att de skulle då sova på torsdagen då vi höll på att söka. Ja, veckan efter. Sen var det veckan efter som där, så då åkte jag och lämnade av henne i torsdag. Och så åkte jag och lämnade av så här kompisarna i... Vilken henne var du som du lämnade av? Nej, men jag sa Pjott, jag. Det kan också vara tillfälle att säga att alla de här är och punkt. Alltså, jag har upptäckt att det är mer än tre punkter i de här protokollen. Då saknas det text. Mm. Och frågan var? Frågan var om du har någon kommentar till... Att du faktiskt först sa att du var och lämnade av henne. Henne? Mm. Va? Vart då? Så då åkte jag och lämnade av henne i torsdag. Nej, det där måste varit något fel. Jag har inte varit och lämnat av någon i torsdag. Alltså någon flicka, så vitt som jag vet.
Vad var frågan på det? Den raden. Ja, jag undrar om du har sagt så här, eller om det är något fel. Det måste vara fel skrivet. Vad är frågan på det här? Läsa in sidorna. Vad handlar det om? Alltså det där måste ha varit något fel. För att jag hade inte varit, jag, det kan ha varit Jannik jag menar, men jag har, tror jag inte var och kustade Jannik någonstans på torsdagen. Så. Men jag vet inte. Det, nej, jag vet inte. Mm. Så. Vet du inte heller om du har sagt så här till, nej, till polisen? Ja, det är ingenting jag känner igen. Så. Mm. Nej. Mm. Ah, tack, då har jag inga fler frågor. Advokat Mats Fritz, varsågod. Ja, tack fru ordföranden. Hej Kristoffer. Hej. Känner du igen, nu är inte Katalia här. Nej. Idag, hon är sjuk idag. Ja. Känner du igen henne? Ja. Mm. Känner du också igen? Ja. Jan-Erik? Ja. Ja. Kan du förstå att de vill få veta vad som hände hemma hos dig i din lägenhet när Ploy var hos dig den 4 maj. Ja, men det har jag ju redan berättat. Ja. Kan du förstå också att de har väldigt mycket frågor som är obesvarade? Ja. Mm. Jag tänkte också höra med dig lite grann. Du har ju nämnt att du har diagnoser och det ifrågasätts ju inte på något sätt. Men hur menar du att dina diagnoser påverkar så att säga din vardag och dina kort- eller långtidsminnen i övrigt, hur det påverkar det? Alltså jag kan ju inte säga hur det påverkar mig eftersom jag inte insatt så mycket i det. Då måste du väl veta vilka problem du har i din vardag? Ja, men alltså jag vet inte hur de påverkar mig. Minnet har du ju själv nämnt. Ja. Hur påverkar dina diagnoser, tycker du, ditt minne? Hur menar du? Ja, har du problem att minnas vissa saker eller inte? Alltså, jag kan inte kontrollera över vilka saker jag ska minnas. Nej. För jag noterar särskilt att du har inga problem att minnas just vad du har läst i den här förundersökningen. Nej, jag vet inte. Du kan berätta väldigt detaljerat vad andra personer har sagt i sina vittnesmål. Personer som inte ens hörde här i rättssalen. Stämmer det att du har ett bra minne när det gäller läsa in saker? Det varierar. Ja, och just det om William, det har jag faktiskt suttit och läst flera gånger. Ja, det handlar inte bara om William, det handlar ju också om vad andra personer har sagt i den här undersökningen. Om mina kompisar och sånt, jag har suttit och läst flera ja. Gånger. Ja. Så. Och teknikerna och experterna, vad de har sagt och vilka slutsatser de har dragit i det här målet. Ja. Har du också visat prov på att det har du kontroll över och känner väl till? Nej, men alltså, jag har ju inte kontroll över vad jag minns och vad jag inte minns. Nej, nej. Du har ju tagit körkort, va? Ja. Mm. Och det var, tyckte du sa någon gång i det här målet att det var när du var närmare 19 än 18? Eller? Ja, jag tror jag var 18 då. Ja, du var 18 då. Och det är ju ett ganska svårt teoriprov som många ungdomar har svårt för idag. Nej, det är inte. Det är inte? Du tyckte det var lätt? Alltså jag har ju också kört
moped sedan jag var 15 och så har jag kört bil sedan jag var 16. Och det var inga problem att ta de teoriproven, varken för moppe eller inte klar, varken för moppe eller för bilkörkort. Ja, alltså det var det ju. Var det lätt? Nej, det var inte lätt. Nej, men du klarade det vid första försöket. Ja, jag klarade med en poäng till O och jag gissade genom hälften. Ja. Det var liksom, ja men den där låter logisk. Ja. Klick. Ja, du måste ha gissat väldigt rätt om du klarade det vid första försöket. Ja, jag tror jag svarar fel på alla sådana här kontrollfrågor. Mm. Du, förutom att du har fördelar när du går till tandläkaren så är det väl också så att du har fördelar vad gäller städhjälp? Ja. Ja, det är väl bra att ha städhjälp? Ja, men det är ju för att jag inte kan städa själv. Nej, jag har förstått det. Du kanske inte tycker det är så roligt heller att städa. Kan det vara så? Nej, det kan mycket väl vara så. Det kan vara så. Mm. Du, när hade du städhjälp senast i din lägenhet? Ja, det var ju när Bosse var där, tror jag. Och när ungefär? Det... Innan 4 maj? Var det nej, långt det var innan? Efter 4 maj. Det var efter 4 maj. Ja. Minns du hur många dagar efter du hade städhjälp? Nej. Var det en vecka eller två? Jag vet att han tog köket och jag skulle typ sopa hallen eller något sånt. Ja, men det måste ju varit innan du greps i alla fall, den 23 maj. Ja, det var innan jag greps, men det var... Det var innan jag flyttade från lägenheten till sommarstugan. Ja, jag förstår. Och då tog de bara köket? Var det riktigt uppfattat? Ja, men alltså vi delade upp det liksom. Att jag sopar som i vardagsrummet och i, vad heter det, i hallen. Och så tar de och hjälper mig i köket eftersom att jag har svårt med disk och sånt där. Mm, och badrummet då? Vem var det som städade det? Jag tror ingen städade det. Var inget städande där? Nej. Du, jag tänkte också höra med dig. Man har ju hittat ringar som ska passa till ett duschdraperi i ditt skåp, plåtskåpet hemma hos dig. Ja, hur var det med duschdraperi? Fan, hade du något duschdraperi? Nej, inte sen... Ja, sen nyår sedan och sånt. Inte sedan nyårs eller tidigt, alltså januari. Nej, så du har haft ett duschdraperi? Ja, fast det blev så skitigt och så nött och så fult och så gult så att jag tog och slängde bort det. Ja, men det var du som tog ner det och slängde ner det? Ja, men det har inte varit uppe sedan liksom nyårs. Så. En gång till? Alltså det har ju inte funnits där sedan nyårs. Nej. Typ. Men det är riktigt att du har haft ett duschdraperi. Ja, jag tycker det var lite konstigt just att det fanns duschringar men inget duschdraperi. Men den där stången när man har duschdraperiet på, där har jag istället hängt tvätt. Ja, jag har sett det på bilder. Nu så tänkte jag också gå in på lite grann dina känslor för Floyd här under våren 2013. Ja. Hur var det egentligen med de känslorna? Du har ju sagt att ni var kompisar, men läser man förhör med dig så får jag den bilden att det var äkta kärlek och olycklig kärlek. Olycklig kärlek, högst. Ja. Men det är inte äkta kärlek. Alltså jag gillade henne, jag kommer alltid ha ett plats för henne mitt hjärta, men det, jag har känslor kvar för alla mina flickor. Ja, fast nu var det Ploj det gällde. Ja, är det så att du hade... känslor för henne, kärlekskänslor lika mycket som jag har för alla mina andra för detta flickvänner. Men då är svaret ja på den frågan, att du hade kärlekskänslor till henne. Ja, men du försöker vrida och vinkla det. Nej, jag ställer bara frågor. Sen tänkte jag också fråga, eftersom du har stött på henne här under våren 2013 och har fått ett nej, så måste du väl också ha haft då kärlekskänslor. Annars stöter man väl inte på en flicka. Jag gillade henne. Så. Ja. Så då kan man väl sammanfatta det med att säga att ni var mer än bara kompisar? Ja, fast ändå inte. Hur menar du, ändå inte? Ni hade ju sex. Jo. Ja, fast det har ingenting med kärlek att göra. Nej. Men du har stött på henne och du hade känslor för henne och sen hade ni sex. Det är väl mer än bara kompisar? Men kärlek måste också vara ömsesidigt. Ja. Mm. Och sånt.
Men du kan ju ha haft känslor för Ploy, men Ploy kanske inte hade känslor för dig. Kan det ha varit så? Ja, det kan mycket väl ha varit så. Ja, eftersom hon sa nej. Ja. Mm. Sen har ju du berättat om att ni har träffats då, och tydligen haft sexuellt umgänge. Ja, men det var inte så jäkla ofta. Nej, men hur ofta var det då som ni hade sexuellt umgänge, du och Ploy? Då någon var med ut och festa. Ja. Typ. Som jag har förstått av dina förhör så var det bara då ni båda var onyktra som ni också hade sex. Ja. Stämmer det? Det kan mycket väl stämma. Ja, du har sagt så i förhör i vart fall. Ja. Ja. Och den här gången då, den 4 maj, så var ju inte Ploy i vart fall onykter. Du hade druckit en öl. Ja, jag kunde inte förklara så. Hur kommer det sig då att det skulle skilja sig den här gången, att ni hade sex? Som jag sa, jag kan inte förklara det så. Ja, du hade ju sex med henne. Ja, men jag kan inte förklara om varför jag hade sex. Ja. Men sammanfattningsvis så kan vi vara överens om att det här var den enda gången ni hade sex när Ploy var nykter. Ja, sen vi var tillsammans. Sen ni var tillsammans. Det stämmer. Ja. Mm. Och du, sen undrar ju jag då, ni hade ju sex, säger du. Ganska lång tid, oralt. Ja, jag har ingen tidsuppfattning. Nej, men det har jag förstått. Och det får vi ta för vad det är. Men hon fick en orgasm i alla fall. Och du slickade henne länge. Ja. Ja. Och hon slickade dig länge, som jag har förstått. När åklagaren har ställt frågor och du har svarat. Ja, som jag har förstått. Ja. Jag vet inte. Kan du då förklara för oss, som du har ju tagit del av förundersökningen och alla expertutlåtande, varför finns det inte ett enda mänskligt DNA-tecken? Ja, det kan jag inte. Vänta, jag har inte ställt frågan än. I mun eller i vagina, än mindre i anus hos Ploy? Varför just anus? Nej, men jag säger det. Det är en undersökning de har gjort, teknikerna. Varför finns det inte ett enda mänskligt litet spår i den här flickans mun? Ja, i munnen, det tror jag att jag kan ha en förklaring till. Men har inte saliven väldigt bra effekt att kunna bryta ner det? Vad har du läst på det? Det är någonting som jag fortfarande kommer ihåg från sexualkunskapen. Det var angående AIDS. Och att om man hånglar med någon som har HIV eller AIDS, så är det en väldigt låg chans att man faktiskt blir smittad, eftersom att saliv är ett bra på att bryta ner saker. Jaha. Jag skulle våga påstå med säkerhet att det skulle finnas DNA-spår. Nu pratar vi inte spermaspår, utan någon form av mänskligt spår i mun eller vagina, om ni har haft det sexuella umgänget som du påstår att ni har haft. Hur länge skulle det här DNA vara? Vad har du för kommentar till det? Det här är väl tekniska frågor? Ja, fast man har rätt att ställa dem, advokaten. Det är inte förbjudet enligt rättegångsbalken. Jag vill bara att du svarar på den frågan. Ja, jag försöker svara. Mm. Tack. Vad var frågan? Hur förklarar du att det inte finns ett enda litet spår någonstans, trots att du har slickat henne och hon har slickat dig? Jag är ju ingen tekniker. Och jag har ingen aning, men det är ju en tjej, en vittnen som har sett henne gå från mig. Så hur länge tänker du dig att mitt saliv ska vara aktivt i henne, bland hennes saliv? Du kan inte förklara frågan. Nej. Vet du vad jag tror? Att du ljuger för oss. Jag tror att du ljuger om att du har haft sex med Plå. Jag tror inte att du har haft sex med henne. Och frågan har du någon förklaring? Har du något svar på det påståendet? Du ljuger faktiskt när du säger att du har haft sex med henne. Ja, men då har jag en till lite intressant följdfråga. Hur kommer det sig att du ska ställa frågor? Det är inte målsägandebiträdet att svara på frågor. Utan... Ja, men jag har ingen aning om hur. Nej, kan inte förklara. Då har vi fått svar på den frågan. Sen undrar jag också, jag vill gå tillbaks till sms. Ja. Mm.
Du påstår ju då, när åklagarna har ställt frågor, att sms'en, det vill säga Plojs sms som du har raderat, det har du gjort för att röja i din telefon, men också gjort det på grund av misstag. Jag vet inte. Och jag har tittat särskilt i hur man gör egentligen när man raderar sms från en iPhone-telefon. För det är väl det du har haft, eller hur? Jag har en iPhone 3. Ja, och då kommer min fråga. Först går du väl till ändra, eller hur, i den här rutan som iPhone har? Ja, jag trycker på den. Och du trycker på den. Sen går du väl till rensa allt. En röd ruta längst till vänster. Det står bara radera. Nej, det gör det inte. Rensa allt. Har du kollat i min telefon? Ja, jag har kollat i din telefon. Ja, där står det radera. Radera. Och sen får du ytterligare en fråga. Rensa konversation. Nej, det får jag inte. Nej, vad får du inte då? Vad får man då för? Det bara kommer upp ändra och så radera. Jo, men det är ju inte när du ska radera alla dina sms. För du har väl raderat dem på en gång? Eller har du tagit ett sms i taget och raderat? Nej, jag har inte tagit ett sms i taget och raderat. Jag har bara tyckt ändra och radera. Det är det du har gjort? Ja. Så det här trestegsfunktionen, det menar du, det har du inte gjort? Ja, men gå och kolla på min telefon. Men berätta för oss hur du har gjort. Alltså, det bara två. Tryckt ändra och radera. Och då försvann allt. Då försvann allt. Ja. Så du har inte fått den här frågan, rensa konversation? Nej. Ändra. Och det menar du att det har du gjort då av misstag? Ja, det måste jag. Jag ville ju inte radera allt. Förlåt? Jag ville ju inte radera allt som jag har precis. Nej, men det är ju det här som är så intressant då. Du raderar bara Plojs sms. Och vill man rensa en telefon, då raderar man väl också andra sms. Vad har du för kommentar till det? Men jag vet inte, hur kommer det sig att... Nej, men fråga inte, svara bara. Du behöver inte svara på mina frågor. Ja, men jag svarar med en fråga. Nej, det är inte tillåtet. Ja. Ja, jag vet inte, jag har aldrig suttit i rätten till. Vad var meningen när du skulle radera? Vad hade tanke då? Vad skulle du rensa ut? Jag skulle bara ta bort de senaste sms'en som har kommit in på min telefon. Men senaste, du raderar ju alla sms. Ja, men det sms. Var ju inte meningen. Det är inte bara de senaste. Det var ju inte meningen. Nej. Och hur många timmar har vi inte gått igenom det? Nej. Och varför raderar du inte då andra sms om du nu ska röja lite grann och göra telefonen? Jag vet inte. Fin. Jag vet. Varför har du så bråttom med att radera Plojs sms? Det finns en uppgift till och med i förundersökningen om att det kan ha varit redan på söndagen som du raderar sms. Ja, jag har sagt att det var söndag, måndag, tisdag. Ja. Bort dem på. Söndag har du sagt, du har sagt måndag eller tisdag, men troligtvis söndagen. Varför har du så bråttom med att radera Plojs sms? Varför tycker du att det är bråttom? Jag tycker det är bråttom. Ja, men då är det din uppfattning, ja. Då är det din egen. Hade du det bråttom att göra det? Nej. Och var det inte så? Då är det hennes egna uppfattning. Mm. Det är min uppfattning. Du tycker att du inte hade bråttom, men det var söndag, måndag eller tisdag. Ja. Men det kan ha varit redan söndagen, eller hur? Som jag sa, söndag, måndag, tisdag. Var det inte så, Kristoffer, att du visste att Plojs var död? Det är därför du tar bort alla hennes sms. Nej, jag visste inte att hon var död. Det visste du inte? Nej. Sen har du, som jag har förstått det, också erbjudit Ploj skjuts med bilen när hon skulle lämna den 4 maj. Ja. Ja. Och vad fick du för svar på det då av henne? Nej, men du har ju druckit. Du har druckit? Ja. Och hur kommer det sig då att du inte följer henne hem? Du kunde ju promenerat med henne hem. För att det är kallt ut, antar jag. Var det kallt ute? Jag vet inte. Antar du? Jag vet inte. Nej. Fanns ingen tanke. Du, vi skjutsar henne hem, men du tänker inte att du ska följa henne hem på kvällen? Nej. Nej. Hur kommer det sig då? Jag vet inte. Jag minns inte. Nej. Minns du inte? Nej, jag minns inte. Men du minns att du ville skjutsa henne hem med bilen? Ja. Ja. För att det är sånt jag frågar. Alla vill ha skjuts hem. Mm. Mm.
Kristoffer, trodde du att du skulle bli misstänkt för Ploys försvinnande och sen så småningom mordet på henne? Jag visste att jag skulle bli misstänkt om hon hittade stöd. Varför det? För att jag var den sista som såg hon, för att jag inför detta pojkvän till henne. Jag visste 3 år sedan att jag gjorde slut, men jag är fortfarande för detta pojkvän. Jag visste att jag skulle bli misstänkt för att jag har de här funktionsnedsättningarna, och åklagaren skulle se mig som den där lilla gyllene ankan att plocka. Mm. Och vilket jag hade rätt. De har ju vägrat att utreda om det finns någon annan person. Mm. Trots att de har hittat folk som har motiv, klara motiv. Men har du berättat för dina kamrater, förutom din bror, har du berättat för dina kamrater att du kände dig rädd också för att bli misstänkt för hennes försvinnande och sen mordet? Ja. Har du berättat det för din bror? Ja. Ja. Redan efter någon vecka efter hennes försvinnande? Ja. Eller var du orolig hela tiden att bli misstänkt för försvinnande och mord? Alltså jag var orolig att om hon skulle hitta stöd någonstans så skulle jag bli misstänkt. Mm. Mm. Det jag tycker är så märkligt, det är ju att du letar, som jag har förstått det, ganska intensivt efter henne fysiskt. Ja. I skog, och du är med Missing People, och du lägger ner ganska mycket tid på det. Ja. Ja, men du lägger ingen tid ens när dina kamrater ber dig, uppmanar dig att ringa till henne. Nej. Och då går du ut och ringer, var är William? Ja. Då ringer du William och sen går du tillbaka till dina kamrater och säger till dem att du inte fick tag på Ploy. Mm. Då ljuger du ju igen för dem. Mm. Varför gör du det? Jag förstår inte detta. Va? För att de tjatade på mig. Ja, men du ljuger ju för dem. Ja, för att de tjatade på mig. Ja. Och varför ringer du inte då fysiskt? Du letar ju efter henne i skogen. Ja. Med svår terräng. Ja. Men du ringer inte en enda gång. Och det gör... Men där kanske Kristoffer kan få svara. Ja. Varför han inte ringer. Ja. Ja, jag ringer in för att jag resonerar så här att halva boden har redan ringt den och telefonen är avslagen. Men halva boden är inte du. Nej. Du var den som... Kristoffer, du var den som var rädd för att bli misstänkt för hennes försvinnande. Du var rädd för att du skulle bli misstänkt för hennes försvinnande. Förklara för oss. Har du ställt frågan klart? Ja, jag har ställt frågan. Ska du vara tyst då? Ja, men svara nu på frågan. Jag ringde inte för att om hon nu skulle ha telefonen avslagen och så här ta och kolla med det någon så här, då skulle hon väl självklart ringa till mamma och pappa och inte till mig. Men det kan väl inte du veta? Nej, det är så jag resonerade. Ja. Du frågade hur och varför. Ja. Det här är varför. Ja. Det är så jag resonerar. Ja. Och inte ens smsa till henne då? Nej. Nej, av samma skäl då misstänker jag. Ja. Men varför kan du inte säga just det då till dina kompisar? Jag sa det till mina kompisar. Ja, du sa ju att hon inte svarade när du ringde. Det var ju, de tjatade och så sa jag men hon kommer ändå inte svara. Om hon så... läget med ändå och så ringer hon upp det. Men jag menar, då skulle hon göra det inte upp morsan och farsan för länge sedan. Men nu hänger jag inte riktigt med. När du går ut och ringer William så har ju du, när åklagarna har ställt frågor, gått ut till dina kamrater, Kristoffer, och sagt att Ploy inte svarade, att du inte fick tag på henne. Mm. Men det var ju inte sant, eller hur? Alltså, jag ringde ju till William istället. Ja, men varför säger du till dina kompisar och låtsas som att du har ringt för att de ska sluta tjata? Ja, men varför kunde du inte bara säga, jag struntar i att ringa henne? Men jag gjorde det i början, men de fortsatte tjata. Ja.
Så då ljög du för dina kompisar. Det är det jag vill komma fram till. Ja. Och det har vi redan gått igenom igår. Ja. Men du ljög för dina kompisar. Ja, men varför fortsätta älta om det? Men då har jag förstått. Om jag förstår, alltså, från början sa du att det inte var någon idé att ringa. Men kamraterna fortsatte tjata. Och då låtsades du ringa och ringde till William istället. Ja, okej. Så jag förstår inte varför hon måste... Nej, men jag har förstått. Nej, men vad jag förstått. Jag förstod faktiskt inte ditt svar när åklagarna ställde frågor om det. Jag tänker också på, när vi återgår till det här, blod i ditt bagageutrymme, Lois blod i ditt bagageutrymme, så har ju du under, inte bara förundersökningen men också när du blev häktad, det finns ju anteckningar, häktningsprotokoll, sekretessdelen, du ska ha haft också en annan teori om hur blodet har hamnat där. Jag minns inte. Du ska ha nämnt, Kristoffer, någonting om att det ska överförts blod från Floyds rygg. Ja, men alltså, det var ju innan jag visste hur mycket blod det handlade om. Ja, just det. Vill du utveckla den där teorin du hade och de uppgifter du lämnade i förundersökningen? Hur menar du? Ställ frågan rakt så att jag förstår. Jag ska ställa den igen. När du hördes i förundersökningen så hade du också en annan teori om hur Ploys blod har hamnat i ditt bagageutrymme. Minns du det? Ja, nej, inte så direkt, men när du berättade om det så då minns jag det. Ja, och det, vilken teori var det då? Att det skulle vara från någon träningskläder. Ja, lite mer detaljer kring det. Vad var det för teori du hade då? Hur blodet ska hamna där? Jag minns inte. Stämmer det att det var en teori om att Ploy ska ha blött efter träningen? Jag minns inte. Och att blod ska ha hamnat i hennes väska? Jag minns inte. Du får ta och läsa ur. Vi ska göra det sen. Var det det? Jag minns inte. Nej. Så. Ska vi ta fram ditt förhör? Där hade du rätt, Per. Fram det senare, men jag vet att det finns uppgifter där du har haft en teori om. Jag ska läsa det senare så vi spar lite tid på det. Men nu, sen tänkte jag också fråga dig, det här blodet då som finns i ditt bagageutrymme, det jag inte riktigt förstår, det är ju när ska det här blodet ha planterats där i ditt bagage? Nej, jag parkerar bilen hemma. Men du har ju haft din bil i princip, i besittning i alla fall hela tiden, eller hur? Ja, men jag har ju inte haft den låst och jag har ju sovit på nätterna och tidigt upp på dagarna. Så. Men du har ju använt, du har parkerat den på nätterna men använt den på dagarna. Mm. Och du har ju också använt ditt bagageutrymme, vet vi ju. Ja. Men borde du inte ha upptäckt att det fanns blod på kanten i bagaget av bilen? Och du har använt bilen. Om du... Alltså jag ska försöka svara på det här så bra jag kan. Nej, jag
borde inte ha upptäckt det, för att jag tror inte att någon människa upptäcker att det finns blod på en mörkt golv på en mörk list om man inte liksom tittar efter. Skulle du ha upptäckt det? Ja, nu. Din uppfattning. Din uppfattning är att du skulle inte ha upptäckt det här blodet, eller du har inte upptäckt det här blodet. Precis. Och mina kompisar har ju liksom använt mitt bagageutrymme liksom för att förvara vapen och lägga in vapen. Har de upptäckt någon blod? Nej, jag bara ställer frågan då. När det här blodet skulle ha då planterats i ditt bagageutrymme? Ja, någon gång under utan någon att natt. Du dessutom ska ha upptäckt det? Ja, under någon gång under någon natt. Ja. Så jag var det. Ja. När jag parkerade bilen på min... min parkering. För det stämmer väl som jag har förstått det, att det är enbart du som har nyttjat din bil. Ja. Du har inte lånat ut bilen under den här tidsperioden till någon. Nej. Och det här med att någon ska ha då lagt blod i bagaget och kanske då en doft, till och med likdoft i bagaget. Vem är den här personen då som har gjort detta? Jag vet inte. Du måste ju ha en massa fiender och hotbilder. Jag har en massa fiender och jag har en massa hotbilder. Ja. Och vem är den här då personen? Ja, de som jag har, mina fiender och mina hotbilder, det är en som heter Henrik Degerman och en som heter Nille. Men det är de kända hotbilderna jag har. Sen så har jag fått reda i förundersökningen att jag har en massa andra. Och Mikael Berg, han har ju vetat vart jag har haft min bil. Eller vart var min bil är. Vilken som är min bil och vart jag har min lägenhet. Ja, men varför har du inte en enda gång då nämnt Mikael Berg? Ja, om det är en eventuell person. Jag har inte känt till han. Men det har du ju. Nej, du säger alltså, att han kände till var du bodde. Ja, och det har jag fått veta via den här utredningen. Nej. Kände du till att Ploj hade känslor eller till och med älskade Mikael Berg? Nej, det hade jag inte. Du hade ingen aning om det? Nej, inte ens hennes föräldrar visste det. Det finns ju en Facebook-konversation. Ja. På sidan 816. Ja, hur länge sedan är den? Ja, det är ju från 1 augusti 2012 när du får en ny kontakt med Ploj. Där står det ju uttryckligen att Ploj har skrivit till dig att hon älskar Mikael Berg. Ja, och då kände du ju till det. Det var ju augusti 2012, det är ju liksom ett år sedan. Ja, men du kände till att hon älskade Mikael Berg. Ja, då, men jag har ju inget minne av den konversationen. Nej. Minns du, alltså jag vet inte, minns min advokat liksom om vad han hade för konversation i augusti med en för detta flickan om vad hon tycker om för killar? Men Kristoffer, du får ju frågan om du känner till Mikael Berg. Om du känner till att Ploj älskar Mikael Berg, då säger du nej. Nej, och jag men i själva verket så säger ju du att du kände till det fast det var år 2012. Ja, alltså då kände jag till, men jag har ju glömt bort. Du har glömt bort det? Ja, nu liksom, alltså jag visste ju att de hade ett förhållande då. Ja, det visste jag. Och det har jag också sagt till förhållande. Men så vitt som jag förstår det så bröt de upp för att frun fick rätt på det då. Men då kände du till Mikael Berg och du kände till att Ploj älskar honom. Men jag visste ju inte vem han var. Jag kände till namnet Mikael Berg men inte personen. Men han kände till dig, är det så du menar? Ja, han har ju sagt det förr att han har skjutsat henne till min bostad. Ja. Men då har han så behändigt sagt att ja, men jag visste ju inte vem den här personen var då. Vad tyckte du om att Ploj smsade Mikael Berg hemma hos dig? Jag hade ju ingen aning om vem hon smsade. Jag visste bara att hon smsade. Hon satt ju bredvid dig i soffan. Ja, men det är ju inte som att jag sitter och sneglar över och tjuvläser vad hon skriver. Nej, det påstår jag inte. Men fråga väl henne. Hon kommer till dig för att läsa fysik. Ja.
Och så sitter hon och smsar bredvid dig i soffan medan alltså, du tittar på tv. Jag sitter ju en det är ju en tresitssoffa, så sitter hon ju på ena sidan och jag sitter på andra sidan. Ja, jag har sett den på bild. Men ja. Du bryr dig inte ens om att fråga. Nej. Är det riktigt alltså, sant det? Ja, jag frågar inte vad andra har i sitt personliga. Nej. Och sen menar du att ni ska ha hånglat och bytt och rum och gått till sovrummet. Så vi har ju tittat på bilderna här från din lägenhet. Ja. Och man kan ju konstatera då på den här sängen så är den ju, alltså det är ju ganska smutsig. Ja. Finns inga lakan, inget täcke, ingenting trevligt att ligga på. Ja, när bilden togs ut. Var ju inte, men lakanarna, de fanns ju i tvättstugan, i tvättkorgen. Men hade du lakan då och täcke när Ploy låg på sängen? Ja, då hade jag det. Då hade du det? Ja. Ja. Hade du sovrumsfönstret öppet, Kristoffer, när ni hade sexuellt? Alltså jag hade sovrumsfönstret, jag hade balkongen, alla fönster öppna. Jag hade till och med fönstren i köket öppna. Ja. Men var det en ganska varm dag då, eller? Ja, för mig att ta det. Ja, var det därför du hade fönstren öppna? Nej, jag minns inte. Men jag brukar ha mina fönster öppna även på vintern. Mm. Men då blir min fråga återigen. Minns du att du hade ditt sovrumsfönster öppet? Nej, men uppenbarligen så hade jag det. Varför säger du så? För att det stod ju ett förhör från, tror jag, Bengt Isaksson eller något sånt. Ja, det har du läst på att han har sagt. Ja, för att han är så rolig att läsa i. Jaha. Ja. Minns du att du har stängt ett fönster? Nej. Och sen fick du ju då frågor om något eventuellt oljud i fastigheten, i lägenheten. Mm. Och du menar när du fick svara på den frågan att det fanns inget oljud i lägenheten? Nej. Var tyst och lugnt och fridfullt. Ja. Ingenting alltså, efter hockeyn eller något sånt heller? Alltså jag vet ju att grannen satt ju på balkongen bredvid och spelade musik. Ja, alltså oljud, alltså skrik och bråk och allt möjligt sånt där, det var ju inte. Utan det var vanliga grannljuden. Mm. En hund som skällde på nedvåningen, grannen som sitter bredvid och spelar musik. Så du har i vart fall inte hört någon form utav skrik? Nej. När ni går in till sovrummet för att ha sex, är det så att du stänger av tvn? Och, Nej, den är på. Ja. Mm. Men det kan ju inte ha varit något särskilt högt ljud om Ploy har suttit och pluggat bredvid. Ja, jag brukar ha högt ljud på min tv eftersom att jag hör lite dåligt. Jo, men nu var det ju så att Ploy satt och pluggade bredvid i din soffa. Ja. Och... hade du fortfarande lika högt ljud när hon skulle studera? Ja. Ja. Jag vill bara fråga en sak. Varför vi fortsätter att liksom spekulera kring lägenheten. När SKL uttryckligt har sagt att min lägenhet inte är en brottsplats. Ja, men det är klart att det får ställas frågor kring lägenheten. Ja. Ni har ju varit där. Ja. Nej, jag tänkte att vi gjorde det hela dagen igår. Ja, men Kristoffer, vill du ta en paus? Är det jobbigt för dig? Vill du ta en paus så kan jag förstå att det kanske kan vara läge. Ja, precis. Jag har inte så många frågor kvar kan jag säga. Men då kan vi tar en kvart nu då. Ja. Varsågod. Ja, tack för ordförande. Jo, vi ska återgå till frågan om blod i bagageutrymmet. Den andra teorin, Kristoffer, som du hade, det är en uppgift jag inte hittade direkt när jag ställde frågan förut. Då finns det angivet på sidan 1777 och 1778. Men vi börjar med 1777. Det är ett förhör som är hållet med dig den 3 juni 2013. Och då vill jag, innan jag läser vad du har angivit här, minns du din andra teori som du hade? Nej. Då ska jag läsa. Och vi börjar på 1777. Och då får du ju frågan hur meningen innan. Det kommer du ju att få veta så småningom, men jag skulle bara vilja veta hur du förklarar att det har hittats där.
Jag vet inte. Det kan ha varit på hennes ryggsäck eller någon av hennes påsar eller någonting och så överförts till min bil efter någon av hennes träningar. Jag vet inte. Det är min bästa förklaring och jag eller min bästa teori. Har du någon annan? Nej, för hon gick. Någon näst bäst och så? Nej, men alltså hon gick väl i fullkontaktskarate. Det är i alla fall det hon har berättat åt mig. Att man slog på varandra och så. Mm. Och det var en gång så här när hon liksom hade haft så här näsblödning. Och men det hade ju slutat. Och det kan ju ha punkt, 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 så, punkt. Jag varit på hennes ryggsäck eller någonting. Att jag, det här. Det här är ju ett dialogförhör. Det är uppgifter som du har lämnat till polisen. Känner du igen det nu när jag läser upp det? Ja. Ja. Sen hördes du i ett väldigt tidigt skede i häktning, andra häktningen den 5 juni. Där finns det ju då en sekretessbilaga och där spelar man ju också in under häckningen vad du har sagt. Och då har du sagt så här: Kristoffer Johansson uppger bland annat följande: den enda tänkbara förklaring till hur blodet hamnat i bakluckan är att blodet kommer från offret då, offrets ryggsäck. Han brukade någon gång per månad skjutsa henne till och från karateträningar i Luleå och Boden. Och Vatcharaya kunde ibland ha tunga föremål i ryggsäcken. När han skjutsade henne stoppade han ryggsäcken i bakluckan. När han var tillsammans med Vatcharaya kunde hon bete sig lite underligt och det kan vara så att hon själv placerat tidbiten i håret. Förekomsten av påsen har han ingen förklaring till. Känner du igen det här? Ja, så vagt. Den enda tänkbara förklaringen till varför blod ska ha funnits i ditt bagageutrymme. Att du ska ha sagt så här som jag läste upp. Känner du igen det? Vagt. Förlåt? Vagt. Ja, då går vi vidare. Du, den här personen då... Vi var ju inne på det förut. Vem är det som vill dig så illa? Som du menar ska ha placerat blod i ditt bagageutrymme? Minns du vad du har sagt i dina polisförhör? Ja, jag tror de tidigaste förhören då kanske det har handlat om Nille och Henrik Degerman. Och deras gäng. Det står angivet här på sidan 1866 och så fortsätter det på 1867. Och det är ett förhör som hölls med dig den 20 juni. Ja, det är ju inget svårt. Längst ner då på sidan 1866. Personen som har gjort det här förmodligen känner mig. Och vem skulle det vara då, frågar polisen. Vet inte, någon som har blivit kompis med mig typ 2012 och nu. Ja, du förstår ju själv alltså hur du tänker kring det som jag sa, att det är hennes blod och typ allt tyder på att det är jag, det är hennes kropp som har varit i bilen. Ja, det känns inte speciellt fram. Och sen fortsätter den här konversationen. Någon som har blivit kompis med dig typ 20, alltså mellan 2012 och till nu. Ja, det var mina teorier då. Ja. Och då undrar jag som är lite nyfiken av mig. Varför nöjer han sig då bara med att placera blod? Varför lämnar han inte kroppen, benet, i ditt bagageutrymme? Om det är någon som vill dig så illa. Det får du fråga han. Ja, har du några tankar? Jag vet inte. Ingen aning. Nej. De teorierna som var där då, det var ju de jag hade då. Och handskarna då? Vad gjorde de med din bil? Arbetshandskarna som vi har sett i teknikernas... Ja, alltså de har väl legat där ända sedan jag slutade på Boden Arena. När köpte du dem? Jag köpte dem inte, jag fick ut dem från Boden Arena. Jag köpte dem inte, jag fick ut dem från Boden Arena. Ja, vad har du använt dem till då? På arbetet. Har du ett arbete? Nej, då hade jag ett arbete på Boden Arena.
Och vad gjorde du? Varför hade du handskar här då? Jag var vaktmästare. Och hur förklarar du för oss det teknikerna har kommit fram till? Att Ploys blodbesudlingar och DNA finns på den här handsken? Ja, men om ni kollar på bilden som man hittar den där handsken på, så ligger de väldigt nära kontakt till den där blodbesudlingen på golvet, så att det kan ju hända att det har överförts därifrån. Och hur har den här handsken blivit utsatt för väta? Det är samma bild, då tar ni och ser den här kakifärgade grejen på den där bilden. Och den har läckt ut 3 liter vatten då, den elfte. Nu hänger jag faktiskt inte med. Den vattenpucken som ni ser, en kakifärgad vattenpucke på samma bild alldeles i närheten, den läckte ut 3 liter vatten under den elfte. Så. Men blodbesudlingar från Ploy menar du ska överförts från bagageutrymmet då? Ja, om du kollar hur nära de ligger varandra så är det inte omöjligt. Ja, de ligger nära, men de ligger ju inte på varandra, Kristoffer. Nej, men det är ju bara blodbesudlingar på en av handskarna. Ja. Och den handsken som ligger närmast. Mm. Är det bara du som har använt de här handskarna? Bara så, som jag vet. Ja. Så. Och om det nu skulle ha varit så att de här handskarna hade använts i någonting, hur kommer det sig att det inte finns blodspår på greppytan? Men det är ditt svar. Ja. Och det är inte så att du har hanterat kroppen. Då borde det ha varit blodbesudlingar på greppytan inuti. Ja. Det är ditt svar. Ja. Du har väldigt många intressanta teorier och väldigt många intressanta svar. Du, jag går vidare. Den här tejprullen blir jag inte riktigt klok på. Hur menar du att blodet ska ha hamnat i din lägenhet? Du har ju nämnt att lägenheten är olåst. Mm. Men får jag uppfatta dig som att någon har först varit hemma och hämtat tejpen hos dig och använt den i samband med mordet på Ploy och sen placerat den tillbaka i lägenheten? Ja, eller det är hur? Ju inte omöjligt. Vad sa du? Det är ju inte omöjligt. Nej, det är inte omöjligt. Det är ungefär så du har uttryckt dig sammanfattningsvis i förundersökningen. Minns du det? Ja. Ja. Men hur tänker du då? Vad ska den här eventuella, potentiella mördaren, ska han alltså ha gått in i din lägenhet? Utveckla det du, det är inte jag som ska... Nej, jag minns inte. Var det en fråga eller? Ja, det var en fråga. Hur blodet har hamnat på tejpen och sen in i din lägenhet? Jag vet inte. Ingen aning? Nej. Men du får bara fråga mördaren om. Förundersökningen. Förhör med dig, Kristoffer, den 10 juni 2013. När man pratar då, det finns en anledning till att vi pratar om tejprullen. Det är så att det har hittats blod på tejprullen. Så börjar ju då frågan längst upp på sidan. Och då har du svarat lite längre ner. Jag har ingen aning. Då måste ju någon, det måste ju vara någon som har satt dit det. Men hur menar du? Men det måste ju vara någon som har planterat det där. Hur
förklarar du det? Men det måste ju vara någon som har typ, och nu kommer det här intressanta, gått in i min lägenhet när jag inte varit hemma och liksom tagit tejprullen och använt den till något. Jag vet inte. Kristoffer, det här måste du förklara. Det där måste du förklara lite närmare, just att få till det här. Men punkt punkt, handtaget, dragit upp den, öppnat liksom tejprullen. Jag vet inte, tar en bit och liksom sätter blod på den och sätter en liten bit i hennes hår. Jag har ingen aning. Men kan du ta det där en gång till? Jag tror inte jag förstod det där. Jag förstod det. Det finns där i bandspelaren, ja. Jo, men nu sitter vi här och pratar så här. Förklara vad du menar nu. Ja, för jag sa ju exakt hur jag menade. Ja, det måste ju vara någon som har gått in i min lägenhet och liksom lämnat det där. Och sen frågar de, har du saknat tejprullen? Nej, inte vad jag vet, men jag använder den ju inte så ofta. Det här är en intressant teori. Minns du nu när jag läser att du har sagt på det här sättet? Nej, inte direkt. Det är ju du som har sagt så här till polisen. Det är ju ett dialogförhör som är inspelat. Mm. Ja. Men nej, jag minns inte. Du minns inte det idag? Inte ens nu när man läser upp det? Nej. Men det var ju en teori du hade då, i juni månad. Ja. Mm. Då går vi vidare. Jag vill gå till lägenheten igen. Och undrar, när du fick frågan av åklagaren om att du ska ha haft någon form av strypsex med Ida Granström. Mm. Minns du att du fick den frågan när vi var här senast? Ja. Så typ. Sa du som svar att du bara höll tag om hennes bröst. Ja, alltså det var ju som det här. Jag visste ju inte hur man gör. Nej, du visade så här, precis som du gjorde nyss. Så här visade du då när du fick den frågan. Ja. Ja. Och då undrar jag, har du någon gång tagit ett strypgrepp om Ida Granströms hals? Nej. Har du någon gång orsakat henne med ett grepp om halsen? Det kan man göra på olika sätt. Har du orsakat henne andnöd? Nej. Nej. Inte en enda gång? Inte en enda gång. Nej. Hur behandlade du Ploy egentligen när ni var tillsammans? Kanske vi ska specificera frågan lite. När ni var tillsammans, hur behandlade du henne? Var du alltid snäll och vänlig och bra med henne, eller hände det någonting när ni var tillsammans? Jag vill inte lägga orden i mun på dig, utan jag vill bara försöka ställa den här frågan. Nej, inte så vet jag minns. Det var kanske en gång när jag ignorerade henne och så får jag med några kompisar och så upp i Kalix. Det är typ det värsta jag har gjort mot honom. Mm. Det finns uppgifter i den här sms- eller Facebook-konversationen om att du ska ha behandlat henne som skit. Ja, känner du igen det? Att åka med kompisarna istället för att vara med hon, det jag menar. Det var det du menar. Du har aldrig tagit ett strypgrepp om Ploy? Nej. Aldrig hänt någonting annat obehagligt för Ploy när ni har haft sex? Nej. Nej. Vill du titta på mig när jag ställer frågor? Ja, jag är inte så bra på att titta på. Nej. Och den här aktuella kvällen så har ingenting annat hänt som kan ha skrämt eller gjort Ploy rädd hemma hos dig? Ingenting? Nej. Du har ju då ställt in den här övningen den 5 maj på morgonen. Träningen, förlåt.
Och jag undrar bara när den var bokad från början. Typ 12. En gång till. Kanske 12, jag vet inte. Samma dag. Alltså 12, då, det är den vanliga tiden som vi brukar spela. Ja, men var det här en bokad bestämd tid Nej. Som du och dina kompisar hade för jämnåren? Ja, det var folk som, jag minns inte. Nej, men när bokades den här övningen in av dig och dina kompisar? Ungefär i tid? Jag vet inte. Var det långt innan den 5? Nej, inte så himla långt innan tror jag. Förlåt? Jag vet inte, jag tror inte det var så himla långt innan. Jag tror det var någon sån här impulsgrej. Mm. Kanske en vecka innan. En vecka innan ändå? Ja, du var ute i god tid den här gången. Jag häftar ju bara. Ja, ungefär. Men det var några dagar innan övningen. Var det så? Ja. Mm. Var den här övningen rolig och spännande och bra? Nej, jag vet inte. Var det viktig för dig? Nej, det var det. Inte? Nej. För du har ju beskrivit då, jag ska inte gå in så ingående på det, men hur du har sex, som jag förstår det, kvällen innan. Mm. Mm. Och då undrar jag, stod du i badkaret hela tiden när du stimulerade dig själv? Nej, jag satt på toa. När du hade sex? Ja. För du har ju pratat om den här, att du stimulerade dig själv med vatten. Ja. Var befann du dig då? Alltså, toastolen är här och badkaret är där. Ja, där duschslangen, duschslangen är där och duschslangen är ganska lång. Mm. Så jag satt på toa. Ja. Du satt på toa med själva duschhandtaget och sprutade vatten. Ja. Ja. Men då undrar jag, för du säger ju att det var ju det som orsakade dig den här diarrén som sen gjorde att du bokade av det här spelet, eller hur? Ja. Det var inte flaskan. Som jag förstod det, nej, när åklagarna ställde det. Det måste ha stannat kvar och vatten i tarmen. Ja, men då undrar jag, det här duschhandtaget du har, och, menar, var det en stark stråle upp som du använde in i ändtarmen? Eller hur kan det ha orsakat en sån hopplös diarré? Alltså, den var ju inte så hopplös, den var ju inte så länge, men det var några timmar i alla fall. Ja, men vad var det duschhandtaget? Stoppade du in hela den i anus, eller hur gick det till? Du bara sprutade med vatten? Ja. Ja, men gjorde det ont i anus när du sprutade vatten? Nej. Nej. Och det är det, menar du, som har orsakat din diarré? Ja. Ja. Och när började den här diarrén då? Ja, den började väl typ på morgon. Ja. Det syns ju liksom i... Och den höll på hur länge då ungefär? 3-4 timmar. 3-4 timmar. 2-3 timmar. 3-4. Jag vet inte, jag har ju ingen tidsuppfattning, så det vore ju lönlöst. Men satt du på toa hela tiden, eller fick du springa emellan? Nej, jag springa emellan. Ja, men kände du dig risig sen efteråt? Nej, men vätskebrist kanske. Jag minns inte. Så. Men hur var ditt allmäntillstånd efter den här diarrén? Hur tänker du nu? Men hur var du i ditt allmäntillstånd? Var du hängig? Var du trött? Var du... Ja, men jag var lite trött och så här. Jag för mig att jag var lite trött. Ja, varför skriver du inte till din kompis? Du får ju ett sms. Varför skriver du inte att du har magproblem? Att du ställer in? Har magproblem? Jag för mig att jag skrev till någon om... Ja, det har du inte, det har vi ju sett. Ja, men jag får med att jag sa det åt någon av kompisen. Ja, berättar du sen det då till din kompis som du gick till för att spela spelet sen? Jag vet inte. Förlåt? Jag vet inte, jag minns inte. Du minns inte om du ska ha sagt någonting om det? Nej. Men ditt allmäntillstånd när du var hos din kompis sen och spelade spel, hur var det då? Ja, det var bra. Det var bra. Hur menar du? Alltså, jag vet inte vad ordet allmäntillstånd är. Så men hur mådde du? Mådde du bra? Fråga dig istället. Ja. Mådde du bra? Mådde du bra? Ja, sådär. Ja. Minns du, nu frågar jag igen, minns du om du ska ha sagt någonting om dina magproblem för honom och varför du ställde in i spel? Jag minns inte, men jag tror det. Du tror det? Jag minns inte, men jag tror det. Nej. Då har jag fått svar.
Sen undrar jag också lite grann. Det talas någonstans i förundersökningen om att du ska ha varit med i någon live-förening. Ja, Trollpack. Vad är det för något? Det är Levande rollspelförening. Och vad gör man där då? Ja, vi som spelar Airsoft, vi spelade Airsoft. Och de som sprang omkring med gummisvärd och slog på varandra i skogen, de gjorde det. Mm. Men de här spelen då, alltså vi talar krigsspel då. Man dödar varandra. Nej, man dödar inte om man säger aldrig dödar. Vad sa du? Man dödar inte om man säger aldrig att man dödar varandra. Nej, man säger att man träffar varandra eller att man skjuter ut varandra. Mm. Men det finns också någon uppgift här. Hur länge du har varit med där? Kan du säga någonting? Jag var med där sedan de började med Airsoft och det var väl två år. Två år? Ja, och sen så startade vi våra eget team Ferret. Ja, och när startades den då? I början av året. Början av år 2013? Ja. Mm. Sen undrar jag, hemvärnet? Ja. Är det något som du har varit med i? Hemvärnsungdom. Hemvärnsungdom, är det mellan 15 till 18 år? Som man 15 är med till 20 år. Förlåt? 15 till 20. Ja, och när gick du med i hemvärnet? När jag var 15. Ja, och hur länge var du med? Tills jag var 19. Mm. Berätta för oss vad du fick för utbildning där inom hemvärnet. Jag fick samma utbildning som man får i lumpen. Allting förutom strid. Ja, för de har ju en stridsskola också, eller hur? Ja, hemvärnets stridsskola. Ja. Men det är lite fel namn eftersom att vi lär oss inte strid. Nej. Och du hade inte behövt ställa de här frågorna om du hade läst på om det. Jag har läst på om det och jag kan se att det finns uppgifter om att du har varit med i hemvärnet. Mm. Men vad fick du för övningar då? Vad fick du lära dig för övningar? Jag fick lära mig att skjuta med PSG 90 på 500-600 meter. Jag lärde mig att skjuta jägarskott med AK4. Jag var med på en flertal olika ungdomstävlingar och internationella ungdomstävlingar, bland annat HVSS. Mm. Jag fick lära mig hur jag överlever i en arktisk miljö. Utveckla det där lite grann. Hur menar du då? Jag fick lära mig att bygga snöbivacker och sånt där. Och fick lära mig vart man kunde få tag på drickbart vatten och hur man skulle sila. Jag fick samma överlevnadsutbildning som de som gjorde 11 månaders lumpen. Använde ni bajonetter där? Nej, jag sa, vi körde inte strid. Nej, fast man kan ändå få använda. Det kan man inte få. Nej. För att det skulle vara att bryta mot FN-regler. Jaha. Så. Men där var du med i många år i alla fall. Ja, ungdom. Och det klarade din fysik av? Ja, nog för att jag hade inte så dålig fysik då. Nej. Ska se om det är någonting mer. Men jag tror att jag stannar där så länge. Tack så mycket. Advokat Forsberg, advokat Holmberg. Varsågod. Ja, tack. Ja, Kristoffer, jag tänkte faktiskt börja höra. Du har ju förhörts nu snart, jag tror nästan 2 dagar. Mm. Hur mår du nu? Hur känns det? Ja, psykiskt så, alltså, när jag kom tillbaka till byn på fredag, då somnade jag i princip så fort som jag nudda kudden i princip. Och sen så sov jag hela natten, sen vaknade jag på kort sagt, jag sov i princip hela lördag. Och så. Det har varit påfrestande. Ja, och så har jag haft
oregelbunden hjärtrytm, mer dubbelslag och sånt, massa sånt där, och ångest, panikattacker och sånt. Mm. Jag tänkte också gå tillbaka och höra en sak som hände då i fredags. Åklagarna frågade väldigt mycket om din hund. Och ja. Du blev upprörd där. Ja, jag blev lite lack. Kan du berätta varför? Ja, men håller på att försöka få mig att säga att jag dödar min hund, så blir jag väldigt, väldigt arg på mig, med tanke på att det var min liksom första hund. Jag har aldrig ägt en hund tidigare. Ja, det var ju bästa kompisen. Du var väldigt förtjust, ja, i hunden. Det hade ju kommit en del klagomål, ja, jag förstår. När fick du reda på och hur fick du reda på att... Jag såg ju att jag hade en lapp i brevlådan. Så, och sen så ringde någon från då och sa att, ja, men, har du en hund? Ja, jag har en hund. Och så liksom, ja, så fick man någon sån in... Vad var det för lapp, om vi började där? Ja, bara en liten... Bara lapp liksom. Vad stod det på lappen då? Ja, det var någonting om att jag hade väsnat. Var det från någon granne eller från hyresvärden? Det var från hyresvärden. Jag tror det var det att de hade lagt det där när de har varit förbi. Ja. Och sen sa du, fick du ett telefonsamtal? Ja, ett inofficiellt telefonsamtal från Vikstens, och sen några veckor senare så fick jag ett officiellt telefonsamtal från Vikstens. Men den här olyckan med hunden, det hände, var det efter? Ja, det var efter. Eller var det efter lappen? Eller? Det var efter lappen. Mm. Men innan innan det var efter första telefonsamtalet. Okej. Okay. Men innan det andra telefonsamtalet. Ja. Kände du på något vis pressad av den här telefonen? Nej. Det gjorde jag inte. Liksom, Vikstens, de har ju liksom regeln om att man får två varningar, sen tredje gången så åker man ut eller sånt. Mm. Och var det här en formell varning på något vis? Ja, inte som jag uppfattade. De sa inte nu är du varnad, men jag skulle gissa på att det var det. Men det var ingenting som jag kände mig pressad över, eftersom att, ja. Men du var inte pressad då? Nej. Jag vill lämna hunden. Jag tänkte höra lite grann kring din diagnos. Vi har ju berättat, det har ju pratats ganska mycket under förhandlingen här. Ja. Vi har berättat lite grann om det. Men hur upptäcktes det? När var alltså, din tid så att säga? Jag har ju alltid haft... Det upptäcktes ju av mina föräldrar att jag inte var som alla andra barn när jag gick i skolan. Och också för att jag var mobbad under skolgången. Så då ville de boka tid i när jag gick i femte klass. Men då var det 3 års väntetid, handläggningstid på att göra en utredning. Så då fick jag en utredning i typ 7-8 och sånt. Och där i 7-8 så konstaterades det att jag hade Asperger och ADD. Hur fungerar i skolan? Du sa att du blev mobbad. Var det i småskolan? Eller var det? Det började i ettan. Alltså vi hade ju gått, mobbaren och jag, vi hade gått i samma klass sedan dagis. Så de började väl lite på dagis och började mot de flesta andra barn också. Men då blev det som värst i ettan, tvåan, trean. Så då splittade de hela vår klass och delade ut oss i andra klasser. När vi började i fyran. Mm. Så ja, då i fyran så blev det bättre på grund av att jag hade en lärare som hade liksom, hon var som jätte, Agneta Andersson hette hon. Hon gav mig specialordböcker som jag skulle plugga i och sånt där, så att jag kunde hänga med de andra barnen. För att skulle plugga i en vanlig bok så skulle jag kanske under en tiondel innan skolan var slut. Och
Men sen så fortsatte ju bombningen självklart då på mellanstadiet. Bara att det var någon gång som de hade tyckt illa om min cykel och då ville jag ha en ny cykel. Då var jag jätteledsen och ville ha en ny cykel. Och då bestämde jag mig för att kasta stenar på min cykel. Jag, en femåring kan inte göra så mycket skada på en cykel. Men det visade sig att jag behöll den ända fram till förra året. Då jag gav in den på så här, gav den till second hand. Men jag förstår att, att de här diagnoserna har gjort, det har gjort det besvärligt för dig att gå i skolan. Men idag, hur påverkas du idag? Ja, alltså jag har aldrig haft ett fast jobb. Jag skulle fått ett säsongsarbete och sånt här nu i sommar. Men då grep de mig dagen innan jag skulle på min första dag. Så jag förlorade ju det. Och det var första riktiga. Du har pratat om minnet och problemet. Kan du beskriva det lite närmare? Alltså jag har ett väldigt selektivt minne. Alltså det, till exempel mycket av det här med airsoften och minnen därifrån och hemvärnet, det kommer jag ihåg ganska bra. Men jag har ingen alls minne utav någon av mina födelsedagar, till exempel födelsedagsfesten när jag var små, eller någon av mina bröders födelsedagsfester. Absolut ingen minne. Är det, så, det som intresserar dig, är det sånt du minns, och det som du är intresserad av, sorterar du bort? Ja, det måste fungera på något sätt. Mm. Så. Hur är det med din tidspassning? Ja, det hade ju kunnat vara bättre. Jag glömde bort. Jo, men om man läser då lite grann vad folk har sagt, LSS-handläggare som vi ska höra, att du kommer inte på utsatt tid, de får åka och hämta precis. Dig. Ja. Och, det så? Ja, ungefär. Det är alltså typ när jag ska till jobbet, då liksom väntar jag till absolut sista sekund innan jag kastar mig in i bilen och kör så fort som möjligt till jobbet. Eller om det nu passerar över tiden och jag vaknar liksom en timme för sent, då väljer jag att inte komma på hela dagen, för att då är jag rädd för att chefen ska vara arg på mig eller något sånt. Mm. Ditt ordningssinne, hur är det? Det är nästan lika med noll. Jag lever i kaos i princip hela tiden, vilket så syns, bilden från när de har tagit på min lägenhet, det är typ museumskick jämfört med vad jag brukar ha. Jag tror det finns någon bild på när min dator står i hallen, så är det mjölkpaket på golvet. Och kan man säga att du saknar ordningssinne? Ja. Hur är det med din planeringsförmåga? Är du bra på att planera och lägga upp dagarna? Alltså det enda som jag kan planera för, det är de här grejerna som är fast hela året. Till exempel berget. Det är samma datum år efter år efter år. Och den stora är soft. Samma drag i Sollefteå-trakten. I Sollefteå, Härnösand. Mm. Du har berättat, det har varit prat också om din bil som låser du den? Nej, inte allt. Det är långt ifrån alltid. Varför gör du så? För att om jag skulle tappa bort nyckeln till den, så då kan jag fortfarande komma in i den. Jag började med sånt med moppen liksom. Moppen min, den hade ett så att man kunde låsa styret. Men, och det gjorde jag, och så tappade jag bort nyckeln. Och så var jag och farsan tvungen att riva sönder halva moppen för att kunna byta lås och allt möjligt. Men om jag förstod dig rätt, alltså, du låser inte bilen för att du är rädd att tappa nyckeln. Men så har du en reservnyckel gömd eller inlagd i bilen. Ja, den ska ligga någonstans. Det var när min bagagelucka krånglade ihop. Då försökte jag med vanliga nyckeln och det funkade inte att öppna. Var jag slukade så provade jag med särnyckeln, så funkade inte.
Och så då gick jag och fällde ner säten och liksom gick in och försökte bända upp det, och då reservnyckeln borde ligga någonstans i bagageluckan eller mellan sätena någonstans. Alltså, det är inte så att du medvetet lagt i en reservnyckel. Det var nästan den bilden jag fick tidigare. Utan den råkar bara... Den finns någonstans i bilen. Ja, den finns någonstans i bilen. Jag tror att du hade lagt dit en reservnyckel för att om du tappade den första så hade du en tillgång till den. Men den ska ligga någonstans i bilen. Din lägenhet, låser du den? Nej, aldrig. Aldrig. Varför det? För att jag tror det var första eller andra veckan som jag bodde där så låste jag ut mig. Och då var jag tvungen att ta en av bänkarna som fanns på innergården då, bland lägenheterna. Och så gick jag runt på baksidan och lutade upp den mot lägenhets... alltså mot balkongen där. Och så klättrade jag upp och på något sätt så lyckades jag ta mig in. Och så balkongdörren var öppen så att jag gick bara in och så låste jag upp. Så, och det var för att jag glömt nyckeln typ hos Andreas eller något sånt. Okej. Ja, efter det så låser jag inte dörren. Om vi ser på vad du gör idag då. Du har inget arbete. Nej. Men du har haft arbete så här praktik eller? Jag har haft massor med, eller jag har haft inte massor, men jag har haft alla praktikplatser jag har haft det som vaktmästare. Och det här med Bodens arena, när var det nyligt? Det var från typ augusti till december och sånt där. Det var 2012. Okay. Bland annat så hjälpte vi till att bygga upp scenen för Brolle och sånt. Du har ju hjälp i hemmet. Du har stöd enligt LSS-lagen. Ja. Vad är det för hjälp? Jag har boendestöd. Det vill säga att jag har folk som kommer hem till mig och säger så att jag är bra och så att jag har städat och hjälper mig att städa. Hjälper mig att laga mat, påminner om borsta tänderna, påminner om att jag ska duscha och sånt där. Vardagliga grejer som jag inte klarar av att göra själv. Hur ofta kommer de? Är det? Tre, fyra gånger i veckan. Tre, fyra gånger i veckan. Okej. Okay. Om vi tittar då lite på dina relationer med kvinnor och tjejer. Du har ju berättat om ditt och Vaxavejas förhållande. Ja. Och det tog slut för några år sedan. Ja. Och sen vet vi att hon tog upp kontakten med dig sommaren 2012. Ja. Har du haft några andra förhållanden efter Vaxavejas? Ja, jag har haft en som Sofie som kommer från Lycksele. Och så var en, vad heter hon? Gida. Och så var det någon tjej från Umeå eller så där. Men hon ville inte vara inne där. Så. Och så har jag varit med några killar och sånt. Och så det fanns en tjej som jag mötte på UNF-kongressen 2009 eller något sånt där. Som jag var med ett tag. Så du har haft många förhållanden. Förhållandet med Vaxavejas nu senast, du har sagt att det var egentligen ett kärleksförhållande utan ett kompisförhållande. Mm. Men att du var förtjust i henne. Mm. Är du förtjust i, du sa något att du är förtjust i alla dina gamla flickor? Ja, alltså jag håller alla mina gamla flickvänner väldigt nära hjärtat, för att dels är det liksom bra lärdomar om vad jag inte ska göra och vad jag ska göra, och fel i olika förhållanden. Typ en gång så ringde jag alldeles för mycket och den andra gången så ringde jag alldeles för lite. Och, ja. Men det är ingen skillnad på ditt förhållande med Vaxavejas och dina andra flickvänner? Jag menar, jag älskar mina förrätta flickvänner lika mycket. Ja, när jag har en flickvän, då älskar jag självklart flickvännen mer än mina före detta flickvänner. De finns där.
Är du en svartsjuk person? Nej. Du sa något att du accepterar öppna förhållanden. Ja. Och det gör du med alla dina flickvänner. Ja, om de vill ha ett öppet förhållande så det går jättebra att ha ett öppet förhållande. Mm. Jag tänkte fråga lite grann om den här bilen. Den 4-5 maj, du har pratat om prövningar, men var bagaget tomt? 4-5, ja, jag har för mig att det var tomt. När var det grejer? Mycket airsoft-prylar hamnade där i efter spelet den 11, och sen så försvann ju alla airsoft-prylar, eller mycket airsoft-prylar förutom liksom kamouflagebyxor och sånt där. Sen så fylldes det upp igen där vid den 18 maj och sånt, för då det är där liksom täcket och kamera och telefoner och handdukar och allt möjligt sånt där kommer ifrån. För att då skulle jag åka och fira min låtsaslilla syster för 18-årsdag. Eller, det var 18-årsdag. Mm. Så det är i samband med airsoft-aktiviteten. Då använder du din bil och då har ni grejerna i bagaget. Ja. Okay. Det kan ha varit 20-årsdag. Ja. Förlåt? Ja, 18 eller 20-årsdag. Ja. Sen berättade du att du förstod att du skulle misstänkas. Ja. Varför? Ja, men det är ju allmän kännedom att om personen i fråga hittas död, oavsett om du är den sista som var med den, eller hade kontakt med den personen, så kommer du automatiskt bli misstänkt. Det var en ren logisk slutsats, ja. du har dragit. Sen har du berättat efter ett tag så lämnade du din lägenhet och flyttade till stugan. Till stugan till dina föräldrar. Ja. Varför gjorde du det? För att media, alltså jag känner mig förföljd av media och så då åkte jag till morsan och farsans stuga främst för att han inte har en gatuadress. Så det var för att undkomma media? Ja. Och de var på jakt efter dig och ville ha uttalanden? Ja, precis. Ja. Liksom det var en gång när de knackade på sig öppna och så sa de att de kom från typ Aftonbladet eller Kurin, och då liksom bara stäng dörren. Ja, du greps ju då den 23 maj. Mm. Jag tänkte höra lite grann hur du har haft och vad som har hänt sen dess. Har du haft restriktioner? Ja, jag har haft fulla restriktioner. Som innebär vad? Jag får inte ha jag fick då ha kontakt med morsan och farsan, men jag fick inte prata fritt med dem. De har fått besöka dig? Ja, i polis med polis närvarande. Och annars har du inte fått träffa några förutom mig, polis och personal. Och jag skickar brev och de breven går så igenom och läser sig igenom och sånt. Hur har du mått under den här tiden i Öjebyn? Det har blivit sämre och sämre och sämre, och så blir det bättre och så har det blivit sämre. Och så. Det har som grötat ihop sig till en annan stor sorg. Mm. Har du fått några mediciner? Ja, jag nästan omgående så börjar jag med sömntabletter av olika slag. Typ Stilnock och Lergigan och allt möjligt. Så Stilnock? Stilnock, Lergigan och allt möjligt. Sen har du fått något som heter Zopiclone. Ja, Zopiclone också. Vad är det? Är det sömntabletter? Det är också sömn. Man kan ta det av olika anledningar, men bland annat sömn. Sen har du berättat att du har fått ångestdämpande medicin. Ja, det har de börjat med nu. Var det inför förhandlingarna? Det var dels inför förhandlingarna, dels för att jag mådde sämre. Sen så har de också upptäckt att jag har ett blåsljud på hjärtat. Och att jag börjar få mer och mer oregelbunden hjärtrytm och sånt där. Så. Förstår jag det här riktigt, Kristoffer, att det... Den här medicineringen har satts in sedan du kom till Öjebyn. Ja. Och
hur när i tid får du till Töjebyn? Var det direkt efter häktning? Direkt efter häktningen. Ja. Och dessförinnan medicinerade du inte på något sätt. Nej. Sen du har fått depression. Ja, jag har fått depressionsdämpande och ångestdämpande. Och sömnmedicin. Mm. Så. Vet du vilka preparat det rör sig om? Nej, men vi har precis fått ut journalen. Okay. Så att... Vi har fått journalen idag, så vi tänkte återkomma och berätta lite. Går ut med. Kring det. Men hur har det här medicinen påverkat dig? Kan du säga något? Ja, jag vet inte. Jag har som svårt att beskriva hur jag själv mår. Så här. Men du har varit trött tydligen. Ja, som hela helgen så jag sov i princip. Mm. Och vi lämnade det och jag tänkte bara höra, alltså, många jag bland har ju sett ditt förhållningssätt eller agerande under huvudet, för han, många har sett att du har suttit och ritat, du har som verkat innesluten i dig själv, lite ibland frånvarande. Kan du förklara lite de där reaktionerna? Alltså när jag ritar och sånt där, det är för att stänga ut allt annat. Så när målsägaren har haft sin sakframställning och sånt där, har jag suttit och ritat för att jag vill inte höra det. Varför inte? Är det för alltså det blir för jobbigt. Så. Ja. Du har som verkar innesluten i en bubbla ibland också. Ja. Är det också ett sätt att, som en försvarsmekanism? Ja, det har blivit sedan skolan. Sedan skolan? Ja. Så på skoldagarna så satt jag bara och ritade hela dagarna istället för att göra mina läxor och sånt där. Så. Kan man säga att det är en försvarsmekanism mot... Det kan det vara. Ja. Sen bara kanske några ströfrågor. Det här med GMU. Ja. Hade du någonsin räknat med att bli anställd? Nej, aldrig. Nej. Du förstod att det som var kört. Ja. Ja. Sen kan jag konstatera, jag tittade del 6 i förundersökningen. Det är ju förhör med dig. Och det är från sidan 15... 15-24 till 20-33. Det är väldigt många förhör som du har varit med om. Jag tänkte bara höra det här om tejpen. Det var nog den 10 juni, men jag ser redan den 26 maj. Så på sidan 1667 så är ju den här tejprullen uppe för diskussion. Ja. Så du kände till redan när du får frågan om blod att då hade tejpen redan avhandlats. Ja. Mm. Förlåt, var det där någon fråga eller var det, vad då avhandlats tejpen? Alltså, att den var återfunnen hos Kristoffer var väl, var det det som... frågan att... Jag kan ställa om frågan. Redan den 26 maj, stämmer det att det då diskuterades tejpen i ett förhör? Ja, det tror jag. Men diskuterades bara tejpen eller att det var blodförekomst på tejpen? Nej, man visste då inte att det var blodförekomst. Nej. Utan blodförekomsten, det diskuteras då förhöret den 10 juni. Ja, då förstår jag. Och då var det så den 26 maj att man sa att den här tejpen... Din rulle överensstämde med den tejp man hade hittat. Det minns jag inte. Det minns du inte. Okej. Ja, jag kan ju fråga. Det var någon som sa. Du hade inte upptäckt att det fanns någonting som kunde tolkas som blodbesudlingar i bagaget på din bil. Ja. Var det andra personer som hade öppnat och stängt och tackat bagageluckan? Ja, alltså när vi åkte och skulle plocka upp folk då liksom
när vi var hos Robin, då var, stod de ju tre stycken och packade in grejer. Och då har ingen har liksom reagerat. Nej, på att det skulle ingen. Och då stod liksom tre stycken och bostadligt talat stod och stirrade med varsluckan för att se vart man skulle kunna hitta plats för att packa allting. Så det är först när polisen tar din bil i beslag och du är anhållen i vart fall för som misstänkt för det här. Ja. Så det är då polisen. Primecrime.se. Jag har inga fler frågor. Åklagare, ytterligare frågor? Ja, jag tänkte bara höra med Kristoffer angående det här. Du säger att du har en reservnyckel i bilen, till bilen. Kan det vara riktigt att det inte fanns någon sån reservnyckel när polisen tog bilen i beslag? Ja, jag har faktiskt ingen aning om det. Ja. För den enda nyckel som fanns där, det har konstaterats vara en mopednyckel. Aha. Känner du igen det? Ja, jag vet att min mopednyckel också ska finnas där någonstans. Din mopednyckel? Ja, min mopednyckel och min extra bilnyckel ska finnas där någonstans. Ja. Men ingen bilnyckel? Nej, jag har inte läst så långt i det. Ja, men jag läser i materialförteckningen på sidan 311 i förundersökningen. Och 312. Där står precis allting som fanns. Mm. Det var ingen reservnyckel till någon bil. Men jag vet att sist som jag såg min reservnyckel så var det i min bil. I bilen. Och var då någonstans? Jag vet inte. Jag höll ju på i kofferten så den måste ha legat någonstans där i kofferten. Eller mellan sätena någonstans, jag vet inte. När var det? Det var förra året. Men det var typ när jag hade fått bilen så låste jag så skulle jag låsa upp kofferten och så liksom klicka och så lät bara klång från luckan och så gick jag och skulle öppna, men då satt den fast, så då hade det här låset i själva luckan jämat. Alltså låser fast den och sånt, så att då var jag tvungen att gå in. Det är därför listan är lite löst där bak, för att jag var tvungen att bryta loss listan och liksom använda ett stålpinne och liksom bara försöka bända upp den, och till slut så gick det. Okay. Så du har inte sett din reservnyckel sen dess? Nej. Sen bilen var ny egentligen? Nej, ja, då var den inte ny. Utan nej, men ny för dig? Ny för mig. Ja. För jag blir ändå lite fundersam eftersom det här har handlat mycket om bilnyckeln och huruvida du har bilen låst eller inte. Mm. Och som du kommer kanske ihåg att vi i fredags höll på att avhandla det här och hur du hade sagt i förundersökningen innan du fick reda på att det var Plojs blod i bagaget, så sa du att du höll bilen låst, och sen var det precis tvärtom, att du inte höll bilen låst efter det? Det måste vara en misstolkning. Ja. En misstolkning? Men det står ju så rakt upp och ner. Det är ju dina egna ord, det du har sagt. Det måste vara en misstolkning, det är allt jag kan säga. För det är ju också så att dina kompisar, nu vet vi inte vad de kommer att säga när de hörs, men dina närmaste kompisar säger att du är mer noga med att låsa bilen än vad du är med att låsa din ytterdörr. Ja, det är sant. Att jag är mer noga att låsa bilen än min ytterdörr, men jag låser inte bilen speciellt ofta. Jag låser den ibland när jag har airsoft-grejer där, men jag låser aldrig min lägenhet. Så per se så låser jag bilen oftare än min lägenhet, för att jag låser ju aldrig min lägenhet. Mm. För du hade ju en incident med din bil när någon skulle göra något trick med den, eller hämta med dig genom att ta den och sen åka iväg, ja, eller hur det nu var. Och det finns också en uppgift, jag tror att det är William Lund, men han har sagt att efter det så håller du alltid bilen låst, därför att det var lite obehagligt för dig det som hände. Nej. Men grejen var det att när vi fick jag försöker hålla bilen låst, men det är ju ingenting som lyckas. Det är samma sak som att jag försöker borsta tänderna med, men jag lyckas inte med det heller. Mm.
Och sen åter angående det här med tejprullen då, och att du haft att någon ska haft möjlighet att gå in och så att säga hantera tejpen in i din lägenhet. Du har ju till och med under förundersökningen, om vi nu pratar om de här teorierna, så har du till och med sagt att någon kan ha utfört mordet på Ploy för att så att säga sätta dit dig, ja, för att det... jävlas med dig. Ja, det var min teori då. Ja. Så att man liksom väljer att nu ska vi jävlas med Kristoffer här genom att mörda en person som inte har någonting med saken att göra, som man inte har något motiv eller någon anledning annat än att jävlas med dig. Ja, men det var min teori då. Har du lämnat den nu? Ja. Ja. För precis som vi var inne på, den här tejprullen måste ju då ha... Någon har varit in två gånger. Först och tagit tejprullen och sen också att lämna tillbaka den. Ja. Ja. Hur svårt är det? Min dörr står ju ändå alltid öppen. Från där tejprullen låg så... det är ju inte speciellt långt från dörren. Mm. Men med en minimal mängd blod från Ploy i den då? Jag vet inte. Man kan ju kanske tänka sig också då att det skulle vara ganska lätt hänt att man faktiskt också missade just den här tejprullen med den här minimala knappnålshuvudet med blod. Nej, men jag vet inte. Nej. Sen nämnde du att du hade selektivt minne. Vad menar du med det egentligen? Alltså, vet du vad det betyder? Nej, egentligen inte. Men jag tänker att det är som att... Alltså, allt som har med Airsoft att göra och gamla minnen från hemvärnet och... när jag stått och skjutit med farsan eller... sådana grejer, det kommer jag ihåg. Men till exempel alla olika födelsedagsfester och födelsedagar och ja, jag förstår, du, begravningar och sånt, ja. Sånt minns jag inte speciellt bra, ja. Men selektivt minne, det betyder ju egentligen då att man väljer det man, jaha, vill minnas, ja, att säga. Ja, jag vet inte. Man väljer ut de minnen som är kanske ofarliga. Ja, men då har jag då fel tolkning uppenbarligen. Av själva ordet, det var ja. Inte så du menade. Som sagt, jag är inte bra på svenska, jag är inte så stort ordförråd. Primeprime.se. Tack, då har jag fler frågor. Ytterligare frågor, Evi? Då avslutar vi förhöret där.